Helvete! Fan. Åh! Alltså Liam, du hänger med till kran nu. Jag kan inte. Just nej, jag kan inte. Ja. Mamma sa att jag behövde åka hem. Ja, mamma. Ja, och mamma sa också att jag inte fick köpa spriten. Vart ska du? Jag behöver vara hemma en viss tid. Gå ändå. Det är inte ens du kan ju lämna böckerna hemma. Och sen, ja. Eller följa med honom först och sen lämna böckerna. Nej, för du... Alltså, jag behöver... Det är inte ens sen. Ni bara går dit, hämtar den. Ja, men... Alltså, vad fan håller du på med? Alltså, jag såg er. Såg vad? I Gustav. Alltså jag bryr mig inte, det är typ bara lite otippat. Alltså jag vet inte vad du tror du har sett, men du är typ fett skum nu. Alltså jag har aldrig ens pratat med killen. Alltså Alva, det är okej. Men nej, lyssnar du inte? Gustav är en jävla tönt. Förlåt, jag visste inte att det var så känsligt. Ja, du har sett fel i alla fall. Det är matförklaring, så jag inte. Tack. Vad är det? Nej, inget. Var det fel mat, eller? Nej.